perdón, ¿no? Hospitales y ni me y me me Nå er han gaga på tur ifra, fra Bistritsa til, til Bucharest. Og jeg sitter på toget nå, og jeg kommer frem i morgen klokka 9. Det er 7:30, og det tar cirka 7 timer. Så sitter jeg og spiser baguette med salami. Baguette her. En burger. Jeg sitter jævlig lenge, og det fortsatt jævlig lenge igjen. Jeg ringte og snakket med mamma i sted. Og jeg satt og redigerte denne videoen, sånn at den er klar til å legge seg ut, liksom. Og så har jeg planen å fære til sitt fengsel, hvis det beskjed, og kanskje jeg skal filme dronen vi får se. Jeg vet ikke, det skal ikke snakke. Jeg må lese litt på reglene. Ja. Så. Det blir en lang reise. Lang reise. Den gode. Så glemte jeg å se at jeg fikk til Portugal i morgen. På flyet. Klokka 4. Så det blir jo nice. Ja. Fy faen, nasty. Så jeg har lukket så piss i hele gangen. Masse shit. Og piss. Helt jævlig, fy faen. Fuck that shit. Musik från ghetto Sverige. Fuck stressen, jag full som jamba musiken. Pass på pressen och spola på alla rubriker. Lever som diametern, alltid mot trakten av smitten. Noggrann med min cirkel. Bottle holder. I've got my own bottle holder. It's great. I love my own bottle holder. It's great. I love it. It's very nice. Say goodbye to the people. Bye to the people. Goodbye, Pupu. Ja, det hud matematiken där roaste gena grä plus i center tuggarna som whisker som katten själv får välja svär dudes what's up på isen ortens favorit vilken känsla att få lyckas när man har kämpat. Oh my god, jag från i Bucharest och ja kanske miljoner var förut jag sa att det här. Det är kärst. Sist när jag var här så ska jag hjälpa pappa med några papir till bröllopet sitt. Men så får jag och jenta, så får vi på ferie. Det är i strand där det var varmt och gott. Så det är väldigt artigt att se igen denna platsen. Ja. När det ska vända, gott från undra om det överhuvudtaget någonsin kommer hända. Till att varje förort vi spelar i känns som hemma. För många för att nämna, men jag passar på och nämner två. Gottsunda, stället jag kommer från. Och Jakobsberg, Söderhöjden, där jag glider. Skriver sidor om nutiden, där Janko förblir en av ortens favoriter. Släpp dina vingar, lillebroder, du så mycket mer än platsen som du bor på. Varnat med att trycka ner, så låt ingen säga åt dig vem du är, vad du kan bli. Traktens svagaste kan växa upp till ortens favorit. Fram till släften ifrån Rosengård. Det drinkar, byter hjälp och duckar faro. Typ som Mario på ett 8-bits Nintendo-barn som startar. Citerar våra ord på deras gator. Skickar kärleken tillbaka genom radioapparater. För det gjort den var jag stjärna långt innan jag var Alltid raden för något skämt. Tack till Arby, skarp med 1 och 7 och frubingen Alex är
power. Alex är viljan. Alex och gatan kommer aldrig att skiljas. Allting du lärt mig kan aldrig försvinna. Du lät mig förlora för att lära mig att vinna. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favoriter. Alla vet finns inga flos i musiken, men det är lugnt så länge vi är ortens favoriter. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favoriter. Alla vet finns inga flos i musiken, men det är lugnt så länge vi är ortens favoriter. Finns så många ställen som har gjort barns i denna ner. Öxnahaga, Österängen, Torpa till att börja med. Göte blev mitt hem sen Bellevue än idag. Kärlek till varje hörd i GBG-stad. Ja, ni vet vad, uppväxt med resande. Så jag lever likadant, shit, vi ses senare. Nu knäger man i huvudstaden, i Big City Monster. Så måste säga shoot i bagis, jordbro och farsta. I hope they bump my lyrics in the whip. Tell my rhythm on the strict. One of the fortunate few to forge a future off the bricks. Sit on the stairs writer, council estate rhymer, baptized in a fire with still no love for Aina. I love to see my hood good, but I can only vision it. Get padlocked in madness if you can do the vision with whatever you get your hands on, depending on what the gram's on. From Peckham to Västerås, my feet are what I land. Kommit från Kuba när jag var åtta, men fastna ändå kvar i hagen. Bland baxare, bufflare, uppväxt bland gatubarnen. Hängde vid tabel, lilla Kurdistan och Arabdalen. Hassla para vid gamla där, röktes ut vid basketplanen. Nu hör jag min musik i bilarna som bränner runt. Eller från ungarnas lun när jag tar femmans hus. I trapporna hänger kuttas och grabbar bäcknas ut. Stenhagens favorit, 7-2 är vad jag reppar ut. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favoriter. Alla vet finns inga flås i musiken, men det är lugnt så länge vi är ortens favoriter. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favoriter. Alla vet finns inga flås. Jag har bott där i Gesunda sen jag var liten, yeah. Spenderat min tid oftast nere på Ipen, oh, yeah. Även om allting kan vara knas, yeah. Så kommer jag alltid att komma tillbaks, oh, yeah. All du ungar är som Gottsunda barn. Ghetto folk, varje stad har minst ett hundratal. Och varenda en pumpar labyrint i slummen idag. Aki ortens favorit MC, jag svär på pundarnas grav. Och de är för många, tragiska livsöden. Dråket förstör många när de säljs där på hörnet. Från bandstolsvägen, Stenhammar förbi flöjten. Vi möts på AB-vägen, yeah. Eller syns på höjden. Jag minns när ortens favorit var Ken Bruce och Latin Kings. Köper chess, nu på tiden är det stor labyrint. Så bara rulla upp en till, nu får brusande familj. Om det gäller mamma, kater, munkar, brusar, boogie mix. Ge på trapphus, källare, omgården kan känna det. Det påminner om någonting för länge sedan. Checka mig från området, bättre känt för postkoden 232, folk kan relatera fast de är så långt från det. Jag växte upp här, tog mitt första steg här. Sa mitt första ord och gatan blev min bror. Idag jag gör musik i Redline med mitt crew. Labbababa, reppa Gottsunda och alla andra sorter. Vi har ett band mellan oss som ni aldrig kommer att förstå. Nej, vi har delat sorg, skratt, blod, tårar och förluster sen vi var små. Så pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favoriter. Alla vet finns inga plus i musiken, men det är lugnt så länge vi är ortens favoriter. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favoriter. Alla vet. Här kan man ju lätt köra en uppcykel nu.
Emiliano. Endelig kom jeg til. Fy faen, reisa i går var helt jævlig. Jeg hadde måtte ta toget i... Eller i går natt så tok jeg toget klokka 9. Og så tok jeg toget i 9 timer. Så var jeg fremme klokka 8 på morgenen eller noe sånt. Så flyet i går tok jeg... Tok 5 timer. Jeg var skikkelig svett. Alt var varmt og ubehagelig. Jeg fikk ikke sove. Men det er godt endelig komme fram hit. I hvert fall. Portugal. Gjør det. Så skal jeg hente droner. Skal jeg gå rundt og se. Det er noe å se her. Det blir spennende. Det er ganske fint. Jeg får ikke til å ta telefonen med noe. Men jeg kan prøve å vise deg hvordan det ser ut her. Litt vanskelig å se på noen solen, men... Det er jævlig fint her. Jeg har suttet i den parken her og spist frokost. Og de har jævlig store, fine tre. Som i Spania. Det er en jævlig fin park. Så... Jaja, men jeg skal gå videre. Litt kaldt nå, sett opp på huet. Ja. Ut på tur. Se her, Miriam. Skikkelig mange trapper. Wow, for en fin plass. Nå skal jeg gå imot byen. Så får vi se hva som skjer. Eller mot sentrum. Ja, det blir bra. Ok, Emilia. Nå vi går i sentrum. Fy så mange folk. Og jeg synes det er... Nei, det er helt sykt fint her. Masse folk som er ute. I dag er lørdag, så får vi se noen andre spennende plasser. Ja, det er det. Her snakker de. Det er portugisisk, men det høres ut som det er... Det er ikke spansk i hvert fall. Jeg tror det er sånn... Oi, kanskje det var lett å kjøpe en sånn til det. Nei, kanskje vi ser hvor mye det koster.
kom til en park. Det det så trist bare med at man går rundt og filmer en masse kul, masse. Det var veldig fin utsikt. Kul så unge. Sist gang jeg var i Lisboa, det var når vi var her alle sammen. Men shit, kjør på disse treene. Ganske crazy. Jeg skulle se, hvis vi hadde vært her alle sammen, eller hvis dere hadde vært med, så skulle vi ha gått opp dit, skulle vi gått dit og gått opp dit. Det er ikke så langt. Og så satt den oss der eller der en plass. Det hadde sikkert vært chill å ta det i øl og sånt shit. Det er dumt da, at jeg ikke kan gjøre den alene, for det blir for merkelig, liksom. Men ja, hvis vi endte Portugal-tur, så må vi fære opp dit. Se på disse trøene. Her på den siden i Lisboa, og jeg ser skikkelig store... Jeg så bare disse trøene og tenkte, shit, jeg må bare komme og se på dem. De var så kul. Egentlig så har jeg lyst til å få klatre i dem, men... Det er dumt å få gjøre det alene. Oi, se på de røttene. Oi, det kommer i rot. Eller, det prøver å bli rot sånn ut. Vi ska komma tillbaka då. Vi ska ta med folk. Vi ska sätta här och klättra upp. Sätta med en plats. Där också. Det hade varit kul. What's up? What's up? No, don't move.
och själv då tycker jag. Så annat än sån gäng som studerar hela gängen. Så har jag mött oss veckan ut. Så är jag i den gatan som jag var sist. Eller vi var här faktiskt för länge, länge sedan. Jag vet inte om ni huskar det. Men det är jävligt artigt att se igen. För att jag huskar när vi var där uppe och tänkte, fan för det vi är nu. Men jag huskar inte att vi var i Lisboa. Så vi var här i Brackland. Det var sist när jag var. Det var crazy. You know where we are. Så jag kommer upp till slut. Fy fan, jävligt fint trä i Portugal. Check det rötter. Tjio! Portugal, man. It's crazy. Och folk nu, vi bara dricker alkohol, så yes sir. Du slådde i trinne igår. Vad fan kände. Fy fan. Den är ny dag. Ny dag på Portugal. Det är lite kölig men. Shit. Vi kunde varit där i lag. Det hade varit sjukt. Sjukt gud. Thank you for warm welcome, sir. Thank you. It's a warm welcome. She boys, it's a vibe. She found she never caught it. God damn. Wow, Emilia, se på det stora trädet. Wow, det är faktiskt helt sjukt svårt. Och det är så kul då. Jag har kommit och gå här och säkert. Så igår så var jag ute och jag bara, så artigt att bara klart. Men det ser vanskelig ut och skummelt och allt det där. Jag kunde ha klart för att ha suttit där faktiskt. Men ja, jag kunde köra när jag lekte in park. Helt nydelig, inte? Jag var ute och drack igår och så får vi upp på taket och så. Det var fint. Det var fint. Nej, det är gott att bara få ut och resa och gå och gör vad man vill. Det är härligt. Svagt. Nu ska jag till... ska vi se hur ska jag? Jag tror jag går rätt väg. Jag tror det är... Ja. Den är en. Museum. Botanisk hage. Det är museum, men jag tror jag ska funka inte här i museum för de har dinosaurer och sånt där. Jag syns det hörte spännande så det var egentligen gratis faktiskt från klockan 3 till klockan 1. Nu är klockan
nästan 3:50. Och de stänger ju på 5, så. Det var gratis från klockan 10:00 till 4:00, men då låg jag sov. Ja, hur små och fin det är. Sen säng. Ja, ja, ja. Wow, kör på detta bygge. Damn. Rätt in. Wow, se här Miljan. Nu är det ordentliga dinosaurer. Eller, de var ordentliga kanske en gång i tiden. Men de såg i alla fall sån ut. Wow. Den var kul. Så den. Och detta må vara den kulaste. Ja. Tyrannosaurus Rex. Tyrant Reptile. Large. 13 meter hög, vägde 8 ton. Funnit i Nordamerika. Oj, de levde för kun 66 miljoner år sedan. Någon av de största skulle då. Wow, 30 stycken jag finner i världen. Wow. Se här. Vill du se den stora? Ja, vad en kul. Det är inte för länge, länge, länge sedan. Det kallas. Okej, jag kör på den här liksom. Men jag ser på den. Vill jag kolla det här egentligen? Ja. Det är kul, ja. Det är han här. Lille dina små. Jag kom nettopp in på denna butiken med massa utlänningar. Och så var den pytteliten och så tänkte jag shit. För jag var inne på en butik nettopp där det stod no alkohol. Hos en sån här restaurang. Och så kom jag hit och så fann jag inte det. Och till och med i det vanliga skapet så hade det inte. I det vanliga kylskapet så hade det ingenting alkohol. Och så kom jag in på baksidan i sån bakdörr. Jag fann mig hela grejen linea upp. Till ett område som är större än nästan själva butiken. Med kun alkohol. Så jag tog fan mig fel. Och jag finner massa grejer. Och så jag finner Don Simon Sangria. Halleluja, vi är rädda. God jul. Så nu ska jag snart fara ut. Och det blir spännande. Så ser man, möter man folk på hostell eller i byen. Han fick ju bara fortalt mig en plats som är bra som man är alena sånt. Så vi fick så här högtalaren, ljus, köpt kylling och ris. Jag fick ju fram 4 för 5 bak i morgon, så jag ska se om jag kan ta ut pengar här. Ja, yes, så får vi tjockor som kvällen går. Ja. Yeah.